Jag ska ange funktionen y om dy, da här är a till 2 plus x och x är en konstant. Så nu ska jag behandla x som en konstant och a som en variabel. Och Då får jag y är lika med a då blir det a upphöjt till 2 gånger x2 till 2 genom Två här. För när jag deriverar med avseende på A så kommer tvåan ner här. Och här syns det ju ingen tvåa. Så då måste jag dela med två. Sen nästa term den blir AX. Sådär. Och så sen får jag lägga till en konstant här om jag vill. Men där har vi svaret på den uppgiften.